Sen har det här gänget visande alla år att vi har ju gjort mål ganska ofta i slutminuterna, och det tyder ju på en väldigt bra karaktär och attityd hos spelarna, att de kan även under pressade förhållanden då spela vidare och behålla sin kyla, och det har de visat ofta, och det tycker jag de ska ha en stor eloge för killarna. Mander från höger igen, utmanar sin försvar, mitt plan, han har höger i position, gör en överstegsfint för Ronaldinho faktiskt. Kommer gå in och spela, Albeck kan vara bakom, och där är Svensson, och vi kommer! Vi hade ett helt makalöst stöd den matchen av fansen. Det hade vi den första matchen också. Men den här så var det ju mest svenska på våra VM-matcher. Och det märktes verkligen. Alltså. Och det, framförallt så märktes det när Ljungan nickade in målet. Då det fullkomligt exploderat på arenan. Och det var... Ja, det är nog en av de starkaste upplevelserna jag har i min karriär, tror jag.